För mig var Ida verkligen alltså en ljuspunkt i ens tillvaro. Vissa personer har det här lilla extra och lyckas sprida den här glädjen fast man inte alltid själv mår bra. Och vilket bättre sätt än att skicka upp liksom ljus i himlen och fylla den för henne. Här vid Rösjön i Sollentuna har anhöriga och vänner till mördade Ida samlats för att hedra hennes minne. Ni ser lyktor ute på bryggorna och alldeles snart så ska lyktor skickas upp i luften för att utgöra en fin minnesstund för att hedra mördade Idas minne. Vad tänkte ni när ni såg himlen som sken upp? Alltså det var ju väldigt mäktigt. Mm. Att just det är så många som var med. Och det var också mäktigt att se dem när man håller på att tända. Mm. Det var en så lättnad att släppa dem, tyckte jag. Det kändes så skönt, som en så här börda lyftes. Det var lite som ett farväl som skickar upp det till henne på något sätt. Mm. Jag hoppas hon såg det. Ja. Varför var det så viktigt att ha den här kvällen för er? För att hon var alltid så glad, spred glädje, fick folk att se det ljusa hela tiden. Hon hjälpte båda oss när vi hade det svårt. Så vi ville verkligen ge tillbaka det till henne så gott som vi kunde. Hur var det att möta alla hennes vänner och familj och så idag då? Men jag har haft väldigt bra kontakt med hennes familj. Så det betyder jättemycket för mig att de orkade ta sig hit. För det är ju en fin liksom tillställning, men det är också jobbigt. Yeah. Och att se så många av hennes vänner som man liksom inte alltid har träffat. Man har ju träffat allihop. Så att det var jättekul att så många kunde ta sig hit. Och så var det... Så det var mycket ljusare stämningen på begravningen liksom. Vi ville göra något fint också. För på begravningen är allt så tungt. Så vi ville göra någon minnesstund lite ljusare. Hur har tiden varit för er sen det hände med Ida? Det känns som det har stått stilla. Ja. Man vet liksom inte vad man ska känna. Det är, vissa dagar är det bara tomt. Man fick veta att det var hon, att det var... det var inget tvekan om det då. Ända sedan den stunden har tiden stått still nästan. Det var bara någon dag sedan jag insåg att, hur länge det har gått. Men man märker inte det för att man är fast. Och det finns egentligen inga ord att beskriva. Man kan inte säga att det är jobbigt eller tungt, för att det räcker inte. Det är en stor del av en själv som har försvunnit med en. Så det är... Ja. Hur tar ni er vidare från det här då? Vet inte om vi vet det än. Man får försöka ta varje dag som det kommer. Och ändå göra det man måste göra. Så man inte fastnar hemma och är ledsen liksom. Ja, Ida var ju verkligen en sån person som ville alla deras bästa. Och hon, om man var ledsen eller tyckte någonting var jobbigt, så kom hon alltid där och peppade en och tänkte liksom, sa exakt det man behövde höra. Och det jag tänker är att man måste gå vidare för hennes skull. Hade hon varit här och sett att man inte ställer upp för varann, eller att man gräver ner sig i sorgen och struntar i sitt liv, då hon hade kommit och liksom sparkat henne i baken. Så det, man måste gå vidare och leva för hennes skull.